Hej och välkommen till Livs TV. Idag befinner vi oss här på Livs i radiostudion. Och tillsammans med oss har vi det två gäster. Det ena är Emira Sundqvist och den andra är det Agneta Lindskog som befinner sig här idag. Tack att ni har kommit. Mm. Tack för att vi blev inbjudna. Precis. Frågan angående Svalan och Duban handlade om en pjäs som pågick under integrationsvecka 2010 var det, som ni har varit i Stadshallen och vi har varit tillsammans och filmade och det var väldigt intressant. Det var en pjäs som handlade om kvinnornas resa i Sverige. Mm. Och sen dess har gått ett bra tag. Mm. Och eftersom vi har varit där och filmade, så innan vi börjar prata lite allmänt om vad du hade för uppgift för den här teatern och vilken roll hade du i det här, ska vi titta på en liten kort klipp, en inslag av filmen som vi har på TV. Skriva. När allt blir utbytt till en ny stad, flod, berg, kall svett och en tyst minut. Jag försöker att hitta tillbaks till lyckans änglar och ge svar som är omöjliga att ge på grund av krigets traumatiska och fruktansvärda tankar. Jag försöker att ge någonting som tagits bort ifrån mig, ifrån dig, ifrån oss och för var och en på ett annorlunda upplevt sätt. Detta som tagits talar till mig nu och besvarar de frågor vi har att ställa samtidigt. Det finns inga svar. Svaren har vi för oss själva. Människornas olika vägar knyts samman som de goda och de onda. Men här i detta landet, Sverige, Sverige, Sverige som välkomnar in. Visst, vem visste hur, vem visste när, vem visste varför och ännu längre bort till andra länder. Till Amerika, den vitra. Vi försöker att respektera den ensamheten som man är van vid på flykt. Visst, vem lurar vi? Det går inte. Det är så svårt, så oerhört svårt. Som en bit mat som inte går att svälja fullt ut fast det är livsavgörande. Vi glömdes bort. Men vänta, Sverige välkomnar in. Du får vänta. Vi behövs. Du och jag, han och hon. Nu är det den andra delen av mig som talar ut. Visst,
Men varför har du byggt ett fågelbo och lämnade där in sina kära och nära, oskyldiga och svaga, små och stora, för att kunna bevara dem och skydda dem? Men återvänd till fågelboet. Lämna dem inte in sin förtvivlande maktlöshet. De behöver en. Jag börjar gråta och gråta. Jag klagar inte. Jag förstår. Så vi har sett en liten del av den här filmen. Filmen finns det kvar fortfarande på vår hemsida, så kan man gå och titta om man är nyfiken. Men pjäsen som du har regisserat heter Kvinnornas resan i Sverige. Mm. Men idag ska jag ställa en annan fråga. En resa genom hur teatern dök upp och hela processen. Vill du berätta lite grann för oss? Hur startades det här? Varifrån kom idén? Mm. Idén kom rent spontant när jag jobbade som tolk på Migrationsverket och i den salen och allting. Träffade jag olika människor och ibland bläddrar man genom olika blad, men jag bläddrade genom olika människor och jag såg enorm kapacitet i all sorg som de bär med sig. Jag upplevde också som tolk deras resa. De var på flykt från sig själva, de var på flykt någon annanstans i världen. De gick genom en mycket svår process, vad heter det, och det vet vi. Det var inte minst psykiatrin, det var inte minst att lämna sina nära och kära och etc. och etc. Och vad heter det, då tänkte jag också, eftersom jag har god kunskap om föreningen och har jobbat i föreningslivet sedan 96. Och till och med vi har ansökt på SF-rådet här i Lund en gång ett projekt när jag jobbade i föreningen Sarajevo. Mm. Och då såg de till oss, tipsade oss att det skulle finnas kanske någon kompletterande organisation till invandrarorganisationerna. Och då dök plötsligt upp den här tanken, okej, nu har vi bott här i Sverige i 17-18 år, eller några har bott ännu längre. Nu är vi svenskar och har fått pass och genomgått hela den här processen. Vi kanske kan bilda en medborgarorganisation för att släta och ta bort den här beteckningen invandrare, utan vi är vanliga svenskar som så att säga betalar skatt och har hus och hem och etc. och etc. Och sen träffade jag mina vänner och pratade om det. Och såklart det blev av att vi tänkte vi skulle samla en grupp människor, modiga kvinnor som vågar berätta och hur deras resa blev. Mm. Och vad de gick igenom hela den här, för att vi tappade mellan 93 till 2007 tappade vi på något sätt den här utrymme för att berätta, för att såklart liksom det är många berättelser som inte fick de var anonyma eller någonting. Men sen så de okej, det är klart att vi vill berätta. Sen började det hela, vad heter det, igenom. Och sen märkte jag också en sak när jag jobbade på psykiatrin, att kvinnor har en benägenhet att avreagera sig när de är deprimerade eller någonting. De skriver dikter, de skriver brev eller gör vad som helst. Så jag frågade faktiskt mina vänner och kvinnor, vill de också kanske lämna det de har skrivit, det de har tänkt eller någonting. Sen samlade jag deras berättelse, deras autentiska berättelse i olika så att säga, sammanhang. Och då blev det den här pjäsen Kvinnornas resa i Sverige med sång, dikt och berättelser. Och inte minst min egen. Och det är ett sätt att avreagera. Det är en feedback på vad man har varit med om. Och till exempel också den unga tjejen som säger Sverige, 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 som välkomnar in. Men vi vill också, jag vill också påpeka vikten av att man är ibland bara mer bosnisk eller svensk, ibland är man mer svensk eller bosnisk, men det blir en splittring, identitetssplittring när man kommer till ett nytt land.
Och det är krävande för barn och ungdomar där verkligen också varken föräldrarna eller ungdomarna vet egentligen inte vad är det de ska förhålla sig till riktigt. Så blev det så att säga. Så startade det egentligen. Men sen är det så att allt som den utspelade sig på scenen så har en sanning bakom sig, en berättelse av någon av dessa som har upplevt. Mm. Har ni lagt något extra att liksom krydda på maten på det här teatern? Att göra den kanske lite roligare? Vi har alltid roligt. Så att jag tror det går inte, ingen film motsvarar livet. Och oftast är det så att man blir lite skrämd av när man skulle ut och säga personliga saker. Men jag tycker att det är enormt viktigt och det rensar. Ibland skojade vi som var deprimerade, inte minst jag, att när man är deprimerad då vågar man verkligen liksom säga ifrån sig precis allting man tänker, annars liksom man befinner sig givetvis i olika ramar. Och det är också en metod där kvinnorna kunde tänka sig in i den rollen, fast nu har de fått lite perspektiv på det, och det viktigaste är det att gruppen är som stöd, som en studsbräda där de kan liksom finna trygghet och respons i var och ens i nätverket, i vänskapen, den där att det är okej att gråta, det är okej att prata om, det är okej att vi inte gör något. Vi kan bara fika och ta det lugnt, så det är ingen som kommer och säger vad vi ska göra, utan vi tar det som det kommer, och som det viktigaste är verkligen det sociala, att bli hörd och bli sedd, och att var och en fick också prestera individuellt. Vissa av dem som jag så aldrig har stått på scenen, vissa av dem har utvecklats enormt, men vi har haft roligt, och vi har haft alltid humor i humor, det svarta humor ibland använder vi vad heter det, jättemycket. Förlåt, jag bryter dig. Vad är mening med att det var bara kvinnor som har deltagit? Om man tittar på, jag ska säga igen, invandrarorganisationer, fast jag gillar inte ordet invandrare, jag tycker vi är medborgare i detta landet. Och varför oftast hade visat sig, åtminstone enligt min erfarenhet, och det har jag ganska lång erfarenhet, 16 år av föreningslivet, att det är kvinnorna som är mest intresserade, som driver, som är engagerade, som är deltagare, som leder olika verksamheter inom kulturen, kulturbranschen. Så männen på något sätt känner jag att de är lite mer distanserade, och de är inte så öppna, de tar det lite mer försiktigt när de ska träda fram och berätta någonting. Men kvinnorna är med på saker och ting mycket lättare. Så det här var enda orsak för det att du valde att kvinnorna har lättare att gå i den här teatergruppen. Det var väldigt intressant teatergrupp. Vi har varit där, och det är många som kommer förmodligen titta på. Du har varit också i teatern där på Stadshallen och tittade. Ja. Efter det som du såg teater, hur kände du? Vad tyckte du om? Gav det något speciellt budskap? Ja, för mig har det gett jättemycket. Jag hade ju tidigare sett en annan pjäs som heter Papperslösa som spelades på bosniska. Och jag förstod det ingenting, och men jag upplevde ett enormt engagemang hos de jag såg på scenen, och jag tittade också på männen som satt i publiken. Där är ju män med, det är ju inte principiellt så att inte män får vara med, men de väljer att inte vara det. Och jag såg hur det här gensvaret som hela tiden fanns där, och jag har själv funderat väldigt mycket på de här kvinnorna som jag träffade 95 när flyktinglägret låg utanför Eslöv. Så jobbade jag där som läkare och såg dessa kvinnor komma. Men jag hade ingenstans att skicka någon som hade en depression, som hade ångest. Det fanns någon liten organisation som heter Bosnier Hjälper, som
fick stöd från Lund. Mm. Men annars, det fanns inga psykiater, det fanns ingen kristerapi. Mm. Det fanns 2 års väntetid till tortyrcentrum i Malmö. Mm. Och min upplevelse av detta, det är kvinnor som får berätta, som har kommit till Sverige. Du pratar att de inte invandrar, jag håller inte med det. Okej. Jag delar din uppfattning om medborgare, klart, men man kommer med ett bagage. Det är ett möte mellan invandrare och svensk. Mm. Och man ger inte upp sin identitet. Det är det som är viktigt. Man har svårt att hitta sig i livet, men ändå. Och de här dikterna, när man uttrycker sig i dikt, när man uttrycker sig i berättelser och gör det på det här viset i den här gemenskapen där man är modig nog att berätta om sina upplevelser. Det är den jag tycker om så väldigt mycket. Så jag tror på själva med det. När jag såg det här första gången så tänkte jag, oh, äntligen, nu vet jag vad jag ska skicka dem. Och jag vet en gammal kvinna som satt som är dement och är på demensboende och sånt, som kom dit med sin dotter från, jag tror de är från Bulgarien, men att hon satt och klappade i händerna, hon var så helt uppe i detta. Så det fyller en funktion som, för dem som är där, en terapeutisk funktion för dem som är där, som gör att man kan gå vidare i livet och så vidare och hitta sig själv. Men det utlöser väldigt mycket hos dem som tittar också. Mm. Så vad var det din roll i det här? Var det du som har bjudit teatern Ja, det var det. Jag blev ju äldrelågor när jag såg den här pjäsen i Malmö, Papperslösa, som beskrev hela den här ganska traumatiska resan man gör när man kommer och träffar Migrationsverket, när man träffar svenska myndigheter och poliser och hela det här. Det var verkligen en upplevelse att se. Och jag blev övertygad om det. Det var själva den här metoden att använda teater som en terapiform där du går in i en roll egentligen, men i den rollen får lov att vara dig själv och ge ut det du själv har. För om jag har förstått det rätt så du specialskriver till var individ liksom. Precis. Så den individen får bearbeta det som själv, de själva har haft jobbigt i den här situationen. Sen gör man lite roligt av det, va? Man gör sig lite rolig över tjänstemännen, man gör sig lite, och då gör det med en gång, så det blir förlösande. Och jag träffar många som är i kontakt med Försäkringskassan och sånt. Hon skulle göra en pjäs för mig eftersom jag är frustrerad över Försäkringskassan. Jag avstår till så länge jag jobbar. Men att jag har ju sett det svenska samhällets hjälplöshet egentligen för att ta tillvara på de som kommer från andra kulturer och hur man hanterar människor som har varit utsatta för trauma. Trauma kan ju vara allt, du minns inte så mycket, men det är de som har varit på krigsskådeplatsen, som har sett sina anhöriga bli våldtagna, som har upplevt att grannarna skjuter på dem eller vice versa. Och Somalia och Afrika, man hugger ner folk inför ögonen på dem. De kommer hit, och igår hörde jag på socialförvaltningen om flyktingbarnen som kommer hit, vilka traumat de har bakom sig. Det kan ta 1 år minst att ta sig från Somalia hit. Och de upplevelserna de har under tiden. Och vad gör vi med dem? Vi har inte mycket att erbjuda. Jo, vi är mycket, mycket bättre på det. Men jag jämför gärna för mig själv med vad som hände i Norge på Utöja. Där plötsligt så upplever man mycket svåra traumat. Man är i den åldern, man är ungdomar i den åldern, och efteråt samhället ställer upp på alla sätt. Man har psykologer, man har kristerapeuter, man har medicin och man har skol. Alla ställer upp. Samtidigt så tar vi emot barn som kommer. Nu är det 14-åringar som kommer. Som har gjort de här långa resorna och de får en jättebra mottagande i Lund, måste jag säga. Men vi har inte den här beredskapen, och framförallt inte när Bosnien, när det kriget som pågick där, då hade vi ingen beredskap.
Inga psykiater som pratar bosniska. Mm. Det fanns kanske en på hela. Jag tror inte att hjälpen kan vara tillräckligt för dessa människor, endast att man ska kolla genom myndigheterna. Myndigheterna kan inte fullborda. Nej, absolut utan inte. Jag tror att det är viktigt också med olika föreningar att ta in dem på något sätt. För att deras behov uppfylls inte av bara att ha ett tak, att ha pengar eller när de har ett problem, utan deras tillvaro. Mm. Hur många olika nationalitet fanns det i de personer som spelade i din teater? Var det från samma land eller det var olika? Utan de flesta var från Bosnien, sen är det Makedonien och sen är det från Albanien. Och sen har vi några också, vad heter det, från Polen som inte var med och allting. Så att det vävs i en internationell sammanhang, fast precis som jag sa, det är öppet för alla att vara med. Och istället att gå till en kurator eller vänta på tiden hos en psykiatriker som tar 2-3 månader, då kan folk komma till oss och kanske vi kan umgås, vi kan ta en fika och vad vet jag, som jag såg, möten mellan människor och föreningens roll är enormt viktigt i den här rehabiliteringssyfte. Och vi på något sätt med sunt förnuft, med varmt hjärta, med det vi själva har i bagaget, det insikten som vi har fått av all sorg och allting, vi har mycket att erbjuda. Och det är precis som du säger, det du kände igen, det är det att detta var sant. Precis. Det var inte improvisation. Vi improviserar ingen. Jag såg förra gången Shakespeare kan ta över professionella och kanske kan ha stöd, miljontals stöd. Men det handlar om verkliga människor, om mig och dig och barnet som kanske har den här, då finns inga resurser eller pengar. Det tycker jag. Jag är själv en kulturmänniska eller någonting, men först måste vi rädda livet. Vi var på gång många gånger att rädda liv på folk där folk var så deprimerade, två unga tjejer eller någonting, där vi bara satt där och grät tillsammans och kramades och fick gå igenom den här trauman samtidigt. Vi växte samman som en träd. Och det som är speciellt med oss, precis som du säger, det är det att man känner när man sitter där att man vill själv vara där, men man är kanske inte modig nog att göra det steget. Och vår förening har 3 viktiga ord som stolpar, det är värdighet, trovärdighet och frihet. För att när du är någon liten värd, någonting, då är du också trovärdig som person, som organisation och vad som helst. Och då är du också fri i sitt tanke, du tar bort dina rädslor, du kan prata fritt. Det är liksom ingen som säger aja baja, du ska säga det och den ena den andra. Det är det, den metoden vi använder oss mycket av. Och plus att såklart, när man möts så här, öppnas upp ett mötesrum där den här gemenskapen givetvis öppnar upp mer och mer ju mer sammansvetsade vi blir. Det är klart, för att alla, du vet, den här sociala perspektivet, alla måste känna igen att allting är ifrån var och en, allt är ifrån alla. Jag, så att säga, bekräftas, jag bekräftar mig genom dig, du bekräftas genom mig och etc. Så att, men det viktigaste är att inte stanna upp och att vi ska försöka nå. Det finns en länsorganisation och vi funderar faktiskt att skriva ett projekt i Region Skåne. Att flera sådana grupper ska bildas eller de kan vara anknutna till oss eller vad som helst. Men behovet av rehabilitering, särskilt för dem som mår dåligt, för att det är fortfarande en tabula rasa, det är utskrivet bra. Och det är fortfarande jobbigt att berätta att man inte mår bra eller någonting så här. Så att det är
viktigt att påpeka också att vi har också resurser som läkare, som behandlingsassistenter, som socialpedagoger, de som hjälper på apoteket till exempel, som säljer läkemedel, som också spelar kanske någon städare i vår pjäs Papperslösa. Men vi har också tillräckligt med folk som är duktiga och som mår inte dåligt, utan som på något sätt pushar upp de som mår dåligt. Så därför vi bildade den här helhjälpande gruppen. Och det kan handla också allt om att gå och fika, hälsa på en vän. Tänk bara, vad betyder en liten signal? Mm. En svensk tjej kom till oss, hon hade ångest och allting, och så är Mira, oj herregud, hela tiden det piper i din telefon. Jag önskar mig att få en sms, och jag började storskjuta, förstår du? Hon kände sig så ensam i sin ångest, så jag gjorde så att jag skrev varje dag, smsade jag till henne. Och sen såg jag åtminstone piper nu igen. Så att vi, förstår du vad jag menar? Ja. Små saker som påminner varandra att vi är här och vi vill stödja varandra. Och att man ska inte ge upp, för att vi verkligen kämpar att många av folk som är djupt deprimerade ska överleva. Och tack och lov, vi har lyckats med det. Och det är det vi vill också lyfta upp, att man ska ta det på allvar och inte kanske hamna i det byråkratiska, formella, juridiska eller vad som helst, som att vi pratade i bilen. Då är man redan fiende när man börjar komma och dra det yttersta. Du ska överklaga, du ska ha det och det. Utan mänskliga, sociala möten där folk lär känna varandra och inget mer. Sunt förnuft, varmt hjärta, en liten fika öppnar upp mycket, mycket mer än att du säger ajabaja, du kan överklaga om du tycker att jag behandlar dig fel eller någonting. Det har vi lärt oss faktiskt under åren. Det är åren. Jättebra. Det mötet mellan människorna är jätteviktigt. Ja. Men alltid det ska finnas en anledning att människorna ska mötas. Man kan inte säga bara att varsågod, här är det en förening till exempel, det finns en lokal. Det måste finnas en anledning att locka den. Det är teater att samarbeta med varandra. En av de bra anledning att man lockar in människor. Och dessutom man sprider också budskap på det här. Sen, ni har spelat det här teatern för ungefär 2 år sedan. Så sa du att du har en ny projekt igång. Är det någonting med teater också i det avseende att skapa ett nytt pjäs, regissera? Absolut. Kommer vi kunna se under integrationsvecka här i Lund? Vet du vad? Jag tycker att vi lever och vi fortsätter att leva. Och den här pjäsen kommer att bara utvecklas. Det är en episodpjäs som ska hela tiden ha nya kvinnor och öppna upp för nya och nya berättelser. För att resa, man reser hela livet. Man reser genom sig själv, man reser till Sverige, man ska på semester. Det spelar ingen roll. Den här resan, det är flyktingar, det är barnen, det är traumatiska resor. Man upplever många resor i sitt liv. Men den här pjäsen, Kvinnornas resa i Sverige, det kan bli en mänsklig resa där folk ska verkligen våga prata om sin resa. Våga prata vad de har varit med om i en liten insert. Nya kvinnor kommer, nya berättelser kommer. Det är en berättande teater och som jag sa, det är enormt viktigt därför att det handlar om riktiga levande människor som måste ta hand och ta ansvar för sin familj, för sina barn. Resurserna räcker inte till såklart, och för att vi bara kämpar för att vardagen, man ska klara vardagen och tänka på kanske att man ska köpa till barnen nödvändiga saker, man ska liksom uppfylla den roller som mamma om man är deprimerad eller tvärtom. Och det är det vi vill göra, för att vi är en familjeteater, vi är generationsteater. Idag i Sverige har man tänkt lite grann seniorer, juniorer och allting detta, men jag tror att man har glömt bort på något sätt att inom en familj finns det både mamma, pappa,
även om idag familjen ser lite annorlunda, den är inte så konservativ, den är öppen liksom till alla möjliga, vad heter det, den har liksom vidgats, den här beteckningen av familjen. Men spelar ingen roll. Det viktigaste är vardagen fungerar, att du ska ha mat på bordet, att du ska känna dig lugn, att du kan uppfylla dina behov som människa och allting. Och lite glädje och lite så att säga inlärningsprocessen sker när vi träffar varandra, för att det är en gratis skola. Detta är också en gratis skola där jag lär mig av er, ni lär sig av mig, eller spelar ingen roll. Så att vi har en gratis skola, och jag brukar säga att det är en förskolan för oss, för vuxna. Så att vi leker teater och vi trivs faktiskt med det. Men framförallt, jag tror vi är lyhörda. Lyssna inte bara på de bästa, ta tid till sig och till nästa och till nästa och till nästa. Så tror jag, då går tack, det bra. Mira, men jag skulle bara säga att i slutändan, för de som ser det här tv-programmet, de som har inte deltagit i någon förening eller inte aktiva, vad har du för budskap för dem? Var inte rädda, fast det är en klisché sagt sak, utan jag tror att allt är ifrån alla. Och att ta chansen och vara på olika erbjudanden via tidningar när man har olika aktiviteter eller sånt. Kika in, du behöver kanske inte öppna dörren helt och hållet, men du kan kika in och det kan hända fantastiska saker, precis som hände med oss nu. Hon har kikat in, nu har vi utvecklat ett bra samarbete, vi går vidare, så att precis, var inte rädda att mötas och möta. Det är mitt budskap. Och sen löser sig allting med sunt förnuft, som jag sa, man behöver inte prestera hela tiden. Man kan bara ta en kopp fika och ta det lugnt. Det är också bra att det finns en plats som man ska kanske ta bort all stress, all dynamik, allting, där man kan bara liksom tänka, aha, okej, min uppgift idag är att bara jag ska sova på soffan. Det är tillåtet, det är inga problem. Så tänker jag, så att människor behöver det verkligen idag. Det gör de. Tack att du har deltagit. Och Agneta, också sista frågan. Vi har frågat Emira angående att hur ska människorna göra? Ska de blanda sig i föreningslivet och sånt? Vad anser du själv? Vad har själva föreningen för ansvar för ett bra samhälle? Om vi ser till exempel i Lund. Den här föreningen gör ju, det är ju de som, ni står verkligen för vad jag kallar integration och möte. Du glömde säga att det var några svenskar också som var med i pjäsen när jag var där. Så den är verkligen internationell. Jo, den konkretiserar det här mötet som alla som jobbar med integration vill. Jag förändras. Jag hittar i en annan människa som kommer från en helt annan kultur. Någonting som påverkar mig väldigt djupt inne i. Va? Och som kan göra, jag ändrar mig, jag integreras på mitt sätt. Mira integreras på sitt sätt. Och det blir ett möte som samhället bara kan ha stor glädje av. Den sortens människor som växer fram i sådana här möten. När det sen kommer till föreningar så det är ju det som är den andra poletten. En förening, därför man behöver ju pengar. Man behöver pengar till lokaler, man behöver pengar för att kunna bedriva det här. Va? Och det är ju samhällets ansvar, tycker jag, att se till att man möjliggör detta. Och då blir det ju en viss mån av institutionalisering. Det där som det absolut inte får bli, va? Så samhället måste på något vis bara ställa upp och ha förtroende för att man behöver inte göra det formellt till något svenskt eller till något byråkratiskt och sånt, utan förtroendet måste ligga i att detta kan du bättre än jag, det här betyder någonting för Sverige, att detta utvecklas, och det bygger broar.
Och till sist, du hade ett present för ja, det hade jag. Ja. Om vi inte glömmer. Okay. Det är egentligen Fahim som ska tacka för detta. Som okay. Jag minns när ni kom hit till integrationsmötet, eller integrationsveckan här 2010. Och jag ringde väl till Fahim och Sofia Lind en timme innan och sa nu måste ni komma och filma. Och ni kom. Mm-hmm. Och det här är resultatet, det är samma film som är TV, varsågod. Åh, tack så mycket. Och sen en kram. Ja, på TV. En kram till dig. Tack så mycket. Ja, tack, en kram till dig också. Tack så mycket för allt. Åh, mina skådisar blir jätteglada. Så här ser de väl ut. Ni har berört också och var och en genom att dela ut det. Tack så mycket. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. De kommer att spela in det 1000 gånger om och om igen och kolla om de har gjort fel eller rätt. Men det tror jag att de blir jätteglada. Det blir jag. Tack att ni har deltagit i TV-programmet. Mm. Vi vet att tiden är dyrbar för var och en. Men stort tack. Mm.